Uppgift 3135 eller 4129 eller 4130. Då är ekvationen x minus 18 är lika med 22. Så vi skriver det här. X minus 18 är lika med 22. Vilket tal ska du addera till båda leden för att få x fritt? Då adderar vi med 18. Därför att om vi adderar det med 18 så får vi bara x kvar. B. Vilken lösning har ekvationen? Så har vi x är lika med 22, 4. 22 minus 18 är 4. Nej, det ska vara addera, inte subtrahera. Oj, tänkte väl att någonting är fel. Det måste vara 40. 30 plus 10 är 40. Ja, det blir så.